Green Carrier är ett internationellt logistikföretag med huvudkontor här i Göteborg. Och vi jobbar med godstransporter över hela världen med alla transportslag. Hållbarhetsfrågan är väldigt viktig för oss och som en del i allt det vi gör har vi en fond där vi avsätter 1% av vår årliga vinst till olika projekt som ska ge tillbaka till samhället eller planeten. Räddningsmissionen har ju som sagt varit vår partner här i Göteborg väldigt länge och 2020 var ett speciellt år för oss alla givetvis, men de som drabbas allra värst i en krissituation är de som redan är utsatta. Och genom vårt samarbete med Räddningsmissionen får vi dels en inblick i det och vi kan också vara med och hjälpa. Så förra året valde vi därför att dubbla vår normala gåva och se till att de extra pengarna vi gav gick direkt till kvinnoverksamheten Agora som Räddningsmissionen bedriver. Det är ju tyvärr så att kvinnor många gånger är särskilt utsatta och vi såg också rapporter om att coronaåret 2020 gjort den situationen värre, bland annat i följd av karantänsituationen. I närhet av utsatta kvinnor finns det också ganska ofta barn som far illa och får en tuff start på livet. Så när vi fick möjlighet att vara med och hjälpa specifikt kvinnor så ville vi såklart bidra till det arbetet som Räddningsmissionen gör. Räddningsmissionen arbetar så nära de hjälper och ger en stor skillnad i många människors liv. Och det får vi som företagspartner en inblick i genom uppdateringar och berättelser från verksamheten. Att Räddningsmissionen sedan gör något specifikt för utsatta kvinnor och ger oss som företag möjlighet att hjälpa, det är betydelsefullt både för mig och för oss på Green Carrier.